Man och fru planerar semester. Titta på biljettpriserna. Oj nej, de är väldigt höga. Vår drömstrand är för dyr. Jag ville verkligen dit. Vi kan ta något billigare. Som vad? Vi tar tält och campar. Camping? Inget hotell? Ingen dusch? Det är enkelt och billigt. Jag vill ha komfort, inte skog. Men hotell kostar för mycket. Vi kan ta ett litet lån. Jag gillar inte det. Jag vill ha mysigt boende med frukost. Vi kollar fler alternativ. Okej, öppna en sida till. Här är ett litet pensionat. Det ser mysigt och lugnt ut. Priset är mycket bättre. Är det nära stranden? Ja, 10 minuter till fots. Och frukost ingår. Det sparar pengar. Jag gillar det här mer nu. Inget tält, inget lån, bara balans. Ja, det är ett bra val. Vi kan stanna längre så. Och vila utan stress. Ska vi boka nu? Ja, vi gör det. Bror och syster, träna en guldfisk. Titta, vår fisk är väldigt lat. Ja, hon simmar bara runt. Vi kan träna henne idag. Träna en fisk? Verkligen? Ja, som en smart hund. Men hon har inga ben. Hon har fenor, det räcker. Vad lär vi först? Ta pinnen tillbaka. Som en vattenhund. Ja, bästa fisken. Jag gör en plan. Bra, steget är fokus. Fisk, titta på oss. Hon tittar på väggen. Kanske hon är blyg. Vi behöver regler. Nej, vi ska vara snälla. Fisk, ta pinnen nu. Snälla lilla fisk, prova. Hon gör bara bubblor. Kanske hon skrattar. Jag tror hon är smart. Ja, smartare än oss. Hon struntar i vår stora plan. Kanske hon inte bryr sig. Eller hon är ett geni. Ja, hemlig tänkare. Vi slutar idag. Ja, hon vinner nu. Man och fru, ta hand om en sjuk mamma. Vi måste prata ikväll. Ja, jag vet att det är allvarligt. Min mamma blir svagare. Jag ser det. Hon behöver hjälp. Kanske hon ska bo hos oss. Vårt hem är litet, du vet. Jag förstår din oro. Jag oroar mig för plats och tid. Jag oroar mig för hennes säkerhet. Vi måste tänka lugnt. Jag kan hjälpa varje dag. Vi måste båda hjälpa. Jag kan köpa medicin. Jag kan laga mat och städa. Hon kan behöva hjälp på natten. Vi kan turas om varje natt. Det låter rättvist. Vi kan ändra vardagsrummet. Göra det till sovrum. Ja, varmt och bekvämt. Det hjälper henne mycket. Och vi är nära henne. Tack för att du förstår.
Hon är din mamma, vår familj. Jag mår bättre nu. Jag också. Vi har en plan. Det blir svårt ibland. Men vi gör det tillsammans. Ja, vi är ett starkt team. Och vi hjälper henne med kärlek. Mormor och barnbarn, ett sött och bittert recept. Kom, vi gör paj igen. Dina händer skakar idag. Ja, de är gamla nu. Jag hjälper dig, oroa dig inte. Sätt händerna i degen. Det känns varmt, men du ser ledsen ut. Jag minns min mamma nu. Lärde hon dig detta? Ja, i svåra tider. Saknar du henne mycket? Varje dag och varje doft här påminner om henne. Även nu med kanel. Ja, det känns som hon är nära. Det gör mig lite ledsen. Livet är sött och bittert. Jag känner mig ensam i staden. Berätta, mitt barn. Folk är nära, men långt inne. Som kall deg utan värme. Så jag behöver tid och värme. Ja, och starkt hjärta. Jag försöker, men det är svårt. Vintern känns lång. Tar det slut en dag? Ja, om du behåller värmen. Jag vill tro det. Sätt pajen i ugnen. Den växer långsamt som vi. Ja, långsamt, men växer. Jag känner mig mindre ensam nu. Mamma och son, en begäran om hjälp. Hej min son, är du upptagen? Hej mamma, jag jobbar idag. Jag har stora problem hemma. Vad hände? Berätta. Trädgården är för stor nu. Klarar du det inte själv? Nej, och det är vatten överallt. Vatten? Är något trasigt? Ja, kökskranen är trasig. Det låter allvarligt. Golvet är blött hela dagen. Du behöver hjälp snabbt. Kan du komma i helgen? Jag har mycket att göra. Jag förstår, men jag behöver dig. Jag försöker hitta tid. Jag kan laga din favoritmat. Det låter bra mamma. Jag lagar stor middag. Jag tar med verktyg. Och kanske nya delar. Ja, jag köper dem i stan. Lördag morgon är bäst. Jag kan komma tidigt. Vi kan bli klara innan kväll. Ja, och fixa allt. Tack, jag mår bättre nu. Jag är glad att hjälpa. Jag väntar på dig i helgen. Vi ses snart. Ta hand om dig. Man och fru. Vem åt sista yoghurten? Varför är yoghurten slut? Jag frågar dig samma sak. Jag åt den inte. Vem åt den på natten? Kanske du glömde igen. Jag glömmer aldrig yoghurt. Titta, din sked är här. Och du har en vit fläck i ansiktet. Det är inte yoghurt.
Du sa så förut, minns Kakan. Det var 5 år sedan. Ja, jag minns. Jag har en ny teori. Snälla, berätta. Katten kan öppna burkar. Vår katt sover hela dagen. Natten är hans tid. Det är inte roligt. Kolla webbhistoriken. Du kollar din först. Jag söker bara recept. Jag söker sanning. Vänta, vad är detta? Det står jag tog yoghurt. Vem skrev detta? Det är din mamma. Oj, hon var här idag. Så vi bråkar för inget. Förlåt min detektiv. Jag med. Vi köper 2 nästa gång. Barnbarn och farfar, kör lektion. Sätt dig. Starta bilen. Okej, jag är lite nervös. Sätt foten på bromsen. Ja, jag trycker nu. Vrid nyckeln långsamt. Bilen är igång nu. Bra, kolla speglarna. Jag kollar kameran också. Nej, använd ögonen. Men kameran hjälper mycket. Gamla sätt är bäst. GPS säger sväng vänster snart. Skyltarna säger samma. Jag litar på mobilen. Känn bilen. Inte bara data. Jag försöker känna vägen. Håll avstånd till bilen. Ja, jag saktar ner. Byt växel lugnt. Så här. Ja, mycket bättre. Jag känner mig säkrare nu. Bra, du lär dig snabbt. Tack vare dina råd. Och ditt snabba tänk. Vi är ett bra team. Sväng höger och parkera där. Jag använder speglar och kamera. Det är bra balans. Tack, jag kör igen snart. Syster och bror, mattproblemet. Oj nej, titta på mattan. Vad är den stora fläcken? Det är ljus, tror jag. Du hade fest. Du städar. Du dansade med glas. Okej. Lite kanske. Föräldrarna kommer snart. Ingen panik nu. Vad gör vi nu? Hämta soda i köket. Här, jag häller på fläcken. Vänta! Gör det inte värre. Det är större nu. Oj nej, katastrof. Prova vinäger som mormor säger. Okej, jag tar en trasa. Jag tar en borste. Lugnt, inte hårt. Fläcken försvinner. Ja, fortsätt så. Jag hör en bil. De kommer. Skynda. Jag tar hårtork nu. Bra idé. Torka snabbt. Det är nästan rent nu. Ja, som inget hände. Vi jobbade som team. Det bästa laget i det här huset. Lovar ingen mer dans. Ja, inte idag. Man och fru, ekonomisk balans. Vi kollar pengar idag.
Ja, öppna bankappen. Jag ser många stora kostnader. Vi behövde dem. Men vi sparade lite. Livet är inte bara spar. Vi måste tänka på framtiden. Jag vill ha lite komfort nu. Ny tv behövs inte. Den gamla funkar dåligt. Vi kan vänta lite. Och semester då? Det kostar också mycket. Vi behöver vila ibland. Ja, men vi behöver balans. Vi kollar alla kostnader. Mat, hyra, transport, allt här. Vi spenderar för mycket smått. Kaffe och snacks varje dag. Ja, det blir mycket snabbt. Vi kan minska det. Och ändå njuta lite. Vi sparar lite varje månad. Och planerar en liten resa. Det låter bra för oss. Vi väntar med stora köp. Ja, steg för steg. Nu är jag lugnare. Jag också. Vi har en plan. Bra, vi följer den tillsammans. Mormor och barnbarn, cybermormor. Vad gör du? Jag spelar mitt spel. Har du hörlurar? Ja, jag pratar med mitt team. Du vann just. Lätt, de är långsamma. De ser starka ut. Jag ser dem tidigt. Jag visar en plan. Nej, jag går fram. Men du ska vänta. Jag har väntat nog. Det är inte spelplan. Livet är bästa träning. De kallar dig pro-mormor. Bra. Jag gillar det. Hur siktar du så snabbt? Träning och starkt te. Köper du saker i spelet? Ja, jag vet bästa skins. Spenderar du pengar här? Jag vinner pengar i turneringar. Vad riktiga pengar? Ja, jag är vinnare idag. Det är otroligt. Jag beställer stor pizza. För oss båda, Ja, du tar dricka. är jag din assistent? Ja, välkommen till mitt team.